Huvudet hör jag med. C6 Magnum. Oj, nästan 400. Nästan 400. Sedan kommer man ju få 15 till om några dagar. Japp. Åh, oh, herregud. My star. Det där känns konstigt. Jag vet. Jag har sparat så himla länge. Vadå, 7 månader nu? Ja, länge sen förr är det 7 månader. Ja. Men sen om man räknar med själva... Nice, jag vill ha konst till honom. Jag just nu bara C0, tror jag. Ja, eller det är din första gamin. Nej, inte första. Jag inte. Valt honom som... Jaha, okej. Just det. Ska du trycka igenom varenda wish? Men jag vill ha 4 stars! Jag är psykopat! Och jag vill ha de här. Och cookie, nice. Väldigt nice, alltså ni behöver en cookie. Men jag vill ha liksom en Fischl och en Chevreux. Sedan Kirara gärna också, men liksom det är inte jätteviktigt. Kommer nog inte använda henne direkt. Nej. Liksom. In på Primo Game sen. Yeah. Också kommer. Detta är garanterat dock. Jaha, okej. Okay. Dubbel. Eller jag tror i alla fall det är garanterat. Om det inte är så att jag får förvinna nu, då är mina kalkyleringar helt fel. Japp. C4. Det är min första C4 i det här spelet. Du hade C3 catching. Ja, jag tror jag C3 av någon annan karaktär. Ja. Eller, jag tror... Så det kommer ta evighet att levela upp vapnet. Jag har faktiskt inte haft free armor för det allt. Early. Yeah. Inte jätte dock väl. Nej, 40 tror jag. Men fortfarande early. C4 catching. Då har du C4 of border catching offering. Ja. Av alla så är det ändå okej att få henne. Det är för liksom... Det finns typ ingen som vill ha massa ER, 5 star, trollen säger detta, softbitty. Garanterat, men vi hoppas på double, first double ever, please. Jag tror du aldrig fått en double, va? Jag tror inte jag någonsin har fått en double ett enda gacha-spel. För in C5 nu, va? Yeah. Yep. Det är nu jag råkar köra för länge och få en double, ja. Eller CC. 5 star. Ja, okej. Okay. Vänta. Hej! Du förlorar för det enda 50-50, men det är early. Väldigt early, väl? Yep. Det är 20 eller något sånt. Någonting, ja. Så let's go! Yep. Och det är en double. Double. Du fick 2 support stars, så... Ja, han fick det här med. Double. Ja. Dock 2 stars. Jag vill kolla hur mycket jag lägger till nu. Hej Cookie. Jag gillar dig jävligt mycket, men jag behöver inte mer konst på dig. En till Rosaria. C6. Nu för den läskigare delen. Ah, du gjorde det åt mig. Okej. Ah, jag ser hur det var det. Nej! Okej. Fucking värdelös skit! Jag kan inte göra det mitt hjärta, jag får inte. Detta borde vara. Nej, det är 5 star tror jag. Ja. Ja. Snälla. En tid. Varför? What? Vad händer? Jag har inte vunnit en, eller jo, jag
kanske har vunnit 75 två gånger nu, men jag har inte fått vad jag vill ha. Mm. Ja, där har vi 5-star. Mer Chivalrous. Mer Chivalrous. Jag gillar hur jag får med Chivalrous åt mig också. Mer Chivalrous. Mer Chivalrous. Mer Chivalrous. Vad säger du? Jag kan inte fucking japanska, okej? Okay? Killa mannen! Jag vet inte, ska jag börja med det? Hur länge var det hennes sån buff så? Du, jag vet inte. Fan, jag borde inte ha gjort det där. Varför inte? För att det är fucking slösat på honom. Jag vet inte helt hur man ska göra den här rotationen. Nej. Just nu. Nej. Ja, fast nu har du inte kört in i år. Kör i detta modus får jag ju healing, men mindre skada. Vänta, hur healar du ibland? Jag attackerar bara. Okej. Okej. 6000. Tror jag såg. Det var dock inte bra att ta. Men just nu vill vi bara döda. Jag vill faktiskt försöka göra setupen på typ den sista bossen, för han är lättast. Ja. Grouping! Och det där är nice. Hon healar sig själv. Hej, jag är Bamse, starkaste jag på Bamse. Jag vet inte vad fan jag gör, okej? Okay? Nej, okej. Okay. Förresten att det ändå tog mig så lite tid, även om jag fuckade runt massa. Jag borde döda den där skiten i mitten först.